Då ska vi se om vi hittar utfarten. Det är dåligt med vägskyltar här då. Men jag tänkte vi skulle svänga här. Här tror jag att vi ska hitta någon utfart. Och så vill jag ha kvar mitt ben där. Ja. Nu ska vi se. Vänta lite här. Vi ska gå väldigt långsamt så jag hinner med och titta. Om vi... Ja, vi kan väl kliva över där. Det gör väl ingenting. Där så. Och så tar vi och kliver där. Och där. Ja. Så. Och sen kan vi... Ska vi gå där kanske? Ja, men du kan väl vara med huvudet här uppe hos mig. Så, och så går vi dit. Här var det hållplats, ja, tydligen. Det är ändå hyfsat för att vara en bit hygge. Man kan faktiskt gå här. Man kan äta också. Ja, ja, man kan äta där. Nu ska vi se vad nästa... Det var här borta, ja. Då ska vi över de här. Här ska vi gå först, ja. Vi bajsar lite med. Då kliver vi över där, ja. Och så där. Och så ska jag med. Och så ska vi... Aj, aj, aj. Och så var det uppför.